Velkommen hit, og altså, gratulerer. Takk så mye. Takk. Du skal da representere Sverige i vertslandet, som du er. Ja. Nemlig Sverige. Det er tungt. Ja, det er tungt. Ja. Du fikk, jeg så noen bilder her hvor du firer med champagne, og så tenkte jeg, du er 17 år, du. Ja. Nei, det var faktisk alkoholfri. Nei, det roliga var at de tenkte ge meg den her 6 liter. Men eftersom jag inte dricker så hade jag vaskat hela. Så de vill inte slösa, så de bara, du får på mark. Som är en slags brus som heter på norska, eller läska. Ja, exakt. Du, det är att då komma tillbaka till skolan efter den förra helgen, hvor dette skjedde, och du vant och allt. Mm. Och så kommer du tillbaka till skolan. Mm. Hvordan var det? Alltså, jag har sagt det från början, det är som lugnast på skolan. Jag och mina vänner där och... Och de är, jag gick in i klassrummet och sa hej, de sa hej tillbaks. Det var väldigt lugnt så. Det konstiga var att jag fick ju med mig en livvakt. Du fick en livvakt? Ja, en livvakt. Och det var ju helt sinnes. Så här, på morgonen när någon knackade på mig där, tja, jag ska vara din livvakt idag. Så här. Och han har varit nära sen innan, han är väldigt lokal kille. Så att han är inte svår att göra med alls. Men, Min kompis, bästa vän då, liksom, han kommer och hoppar på mig bakifrån. Så här, av glädje, så jag hälsar på mig. Och jag är inte med på det. Och jag tittar snett och där vänster där livvakten står. Han taggar till på riktigt. Han liksom, jag ser honom ladda. Och om jag inte liksom känner igen den här killen, tacklar honom. Så, det kändes ju bra. Och så gick han fram till honom, tog honom i nacken och sa... Ja. Da hadde du tur, altså. Altså, du har jo valgt en, for meg, naturvitenskapelig linje. Det er jo den svåreste av alle linjer. Som andre ord, du er rett bra på skolen, eller? Ja, jeg gillar skolen. Og jeg stakk til England et år og studerede 2014. Och efter det så har jag haft en annan studieteknik, antar jag. Vilket gör att jag har fångat upp ganska bra intressen för skolan. Och natur var ju absolut inte ett självklart val. Men eftersom jag som alla andra 17-åringar har ingen aning vad jag vill bli. Eller de flesta. Du har en väldigt engagerad farmor. Som är liksom ditt största fan. Alltså min farmor är underbar. Alltså hennes del i den här resan har varit så jäkla rolig. Vi har planerat, eller vi tänkte, hon har sagt, saker hon säger är ju så magiska. De är så roliga och så sanna samtidigt. Till exempel i Gävle deltävlingen så här, vi har inte stått på en scen på 10 år. Och verkligen, första jag gör och... Det är lite nervöst var det, men samtidigt inte jag hade ett bra gäng. Jag kunde låta, jag har kört den ett x antal gånger. Så ringer jag henne och så säger jag, hej farmor. Hon säger, hello darling. Osifo är mitt afrikanska namn. Så hon säger, ja, så pappan din är nigerianska? Pappa är född i Nigeria, så jag växte upp i England. Ja, och farmor, hon bor då i... Hon bor i England, men hon är fullt Nigerian. Ja. Så hon ringer mig och säger, Osifo, feel no pressure, but you have to win. Har du någon sån number one fan? Jag tror jag nästan måste säga... Jeg må nesten si mor og faren min, da, at det er i hvert fall den følelsen at det er utrolig viktig å bare vite at det er noen der som uansett er med og støtter deg, og som du kan ringe til når som helst. Og, men i motsetning til deg, så informerer jeg aldri mor og faren min hvor jeg skal eller når jeg skal. Så jeg husker når jeg dro til, da var jeg nesten på din alder, når jeg dro til Tjetjenia, så bare reiste jeg uten å si fra, og så til slutt så ble jeg kalt hjem fra redaktøren min, som sa, vet du hva, nå må du bare komme deg hjem, for jeg orker ikke flere telefoner fra moren din. For deg har du vært veldig farfar, har du ikke det? Ja, men det er jo mange som finnes det, men det var min farfar som tog med meg ut i skidspåret, så han har jo betytt mye, og han er fortfarande, ja, følger meg veldig tett. Du var jo barnestjerne. Før du ble voksenstjerne. Nå er du 17 da, kvalde jeg voksenstjerne.
Va? Nå du voksenstjerne. Ja, nå jeg voksenstjerne. Ikke barnstjerne. 17, 17, ja. Ja. Og, men du var jo barnstjerne. Ja. Vi kan jo se noen bilder her, altså fra din, din tid som... Her Zlatan-sangen. Den gøy, ja. Du kan jo... Shit, altså. Ja, vi gjør det å se dette igjen. Bad hair day på en annen nivå. Du har fortsatt det her veldig akustiske nedstrippet, da. Nei, det er en frisøren, altså. Forlåt, ja. Du, hva er ditt sterkeste minne fra den tiden, da? Altså, saken var, jeg var i 6-7 år, så at for meg var hele den resen ganske så her i nuet då. Så jag är egentligen knappt med. Jag, alltså, jag, om folk frågar, vad minns du? Så minns jag inte så jättemycket, tyvärr. Men jag har tyvärr ett starkt minne. Vi sitter på Grammys och vi har blivit nominerade till jag tror det var flest nedladdningar. Och så hade jag verkligen kommit dit och tagit min tid och fixat frisyren. Du såg där, jag hade fixat den. Så minns jag att någon annan vann och hur jag bara bröt ihop och verkligen började storgala och skrika och så här, mitt, så här, fin middag med 1000 fina artister och det var ett starkt minne. Så det är lite mindre god, men... det är ju ett tufft liv. Alltså, Charlotte här blev ju sjuk. Direkt efter Kanada nå. Mm. Och du blev sjuk tidigare i veckan? Ja, så jag var ju sjuk redan under finalen. Ja, jag ser bara glad du är här för vi fick ju någon telefoner med att kanske det gick och så. Ja. Jo, alltså jag har gått på allt möjligt olagligt. Så att jo, men alltså för grejen var vår idé var ju att du skulle sjunga och du skulle egentligen sjunga med den norske vinnaren Agnete Johnsen. Mm. Som är ända sjukare. Så hon är inte engang här. Du var sjuk nog till vart fall att komma och vara gäst, det sätter jag väldigt pris på. Och samtidigt god bedring till den norske Grand Prix-håpet som vi säger där. Som jag ju håller på. Men absolut under dig en god anplats och där ja. Under dig också en god anplats. Tusen takk for at du her, Frans. Takk så mye. Organic approach. It's not, I mean, lots of people are considering sometimes electronic music as being abstract, and I think it's exactly the reverse. It's very sensual, sexual almost.